Hallå, hallå. Hör du mig? Hör du mig? Välkomna. Jag står här med den kända profilen Linus Karlén. Framtiden kallar jag honom nu, för vi är ju båda unga och då är vi framtiden. Kan du berätta lite om dig själv? Vad vill du veta? Ja, vad gör du? Vem är du för de som inte vet? Jag är en, jag höll på att säga liten kille, men jag är en vanlig kille från en liten ort som nu har flyttat till Stockholm. Bott i Göteborg tidigare. Tävlat 8 gånger, bland annat i juniorbyggning och sen så classic bodybuilding. Och sen så har jag hunnit plugga 5 år under tiden och ja, lite andra arbeten och såna här saker. Så jag gillar att hålla igång. Okej, vi börjar med, vad pluggar du till? Jag är civilekonom med inriktning på marknadsföring. Och utöver det hinner du träna och tävla? Ja, det är väldigt mycket det. Man får ofta den frågan och jag tycker att det handlar om planeringen. Att du måste se till dygnets timmar och så bara tänka efter att när måste jag göra vad och vad måste jag ha klart till den tiden. Till exempel maten, sömnen, träningspasset, hur långt det ska vara, när konditionspasset ska ligga, ifall man kan matcha om det lite och få ihop det bara helt enkelt. Och det, ja. Jag följer det lite så där spontant ibland och ja. Jag vet att du hade ett bra tävlingsår förra året. Ja, det... Kan du berätta lite om det? Så jag tycker att det gick helt okej. Framförallt första tävlingen i Alingsås när jag körde Battle of Scandinavia. Jag tror att det var 23 mars. Då kom jag tvåa i långa CBB-klassen och jag hade inte räknat med det själv. Så jag blev, när jag stod där liksom, står i line pose och bara väntar på prisutdelningen. Sen så bara betar de av namn efter namn och så kommer jag inte liksom. Jag undrar så här, och till slut bara shit, det är pallplats idag. Och sen så bara, andra plats. Så det är klart som tusen att det kändes som en seger för mig. Alltså jag orkar inte bara med, ja men det finns bara en vinnare på scenen. Ja, är vinnaren, det är ettan, men jag har all rätt i världen att vara lika glad för det som kommer tvåa. Absolut. Men vad är det som får dig att hela tiden liksom fortsätta på det här? Sträva mot det målet och dieta och kämpa på gymmet och allt det här? Men jag tror att man hittar sitt i livet och att det är som någon som gillar att sjunga på scen eller kanske spela piano eller så kan du hela tiden bli bättre till nästa gång. Och själva kicken får du just när du står på scenen. Men du tränar ju för det hemma. Du tränar ju för att du kanske skriver och skriver kompositioner och sånt själv. Och sen när du väl sitter där och försöker framträda, det är då du får själva bekräftelsen på vad som har funkat, vad som har blivit bättre. Jag tror en arkitekt liksom, som ska rita ett hus eller någon stor byggnad eller något företag. Det blir samma sak här, att du behöver börja med tankeverksamheten, du behöver ha planen och sen så får du liksom skrida till verket och sen så får du presentera den klart. Och det som är likt också, det här tar ju lång tid. Men du är ju väldigt ung och då ska man få ihop det här med att träffa kompisar, familj. Hur får man ihop det då? Alltså, jag kan säga så att när jag nu är, just nu är jag off-season och käkar och bulkar eller vad folk nu vill kalla det. Vad kallar du det? Jag kallar det att leva. Nej men bara, jag tycker jag är ganska, just nu lever jag ganska vanligt. För jag kör inte speciellt mycket kondition utan jag försöker sikta in mig på tung styrketräning och förbättra på de svagheter jag har tidigare. Och just nu får jag ihop väldigt mycket av det andra också. Det går att träffa kompisar, det går att springa på bio, det går att gå ut och käka och såna här saker. Men sen under diet så har jag så här att när det är 8 veckor kvar, då börjar jag trappa ner på det lite. Och sen med 5 veckor kvar, då blir det nästan så att då måste man tänka att ja, men det är 5 veckor det handlar om. Jag kanske får åsidosätta det lite nu. Jag är fortfarande människa så jag försöker fortfarande hålla kontakten med telefon och sånt. Men ja, ge det här 5 veckor och sen så kommer jag vara vanlig igen. Och det är bättre då att vara rak mot människor och svara och säga det. För folk kommer säga bara jag förstår. Men alla förstår inte och så kommer det alltid vara. Och då är det bättre liksom att säga att det här kommer vara 5 veckor. Det kommer vara tufft för mig. Och jag kommer vara kanske lite frånvarande, men det är inte att jag mår dåligt utan det är att jag är fokuserad på något jag verkligen vill. Så jag kommer tillbaka, jag lovar. Det låter ju kanon. Och du är ju väldigt aktiv på sociala medier och allt det här, så du inspirerar väldigt unga människor, både unga och äldre. Hur känns det för dig? Alltså, jag tycker det är kul. För mig så har det aldrig någonsin handlat om followers. Det låter så klyschigt när jag säger det, men för mig är det, jag har hellre 100 som verkligen tycker om mig än typ 100 000, varav hälften bara så här skulle tycka illa om mig eller tycker att jag har taskig attityd och så. Så för mig så har det bara, från dag ett har det varit att försök att förmedla vad du själv känner och vad du själv är på Instagram. För då kommer du aldrig behöva anpassa dig när du väl träffar människor i verkligheten. När jag står här och blir intervjuad så behöver jag inte tänka på att lägga på något speciellt skimmer. Utan jag kan bara köra på och vara mig själv.
Och det... Jag kan ju säga så här att när jag har följt dig på Instagram eller läst din blogg så känns du väldigt så som du är nu, står här och nu. Och det är skönt. Tack. Men om vi förflyttar oss till nuet och liksom SM, varför befinner du dig här? Det är väl mest att man vill hålla koll bland montrarna. Jag vill träffa lite kompisar och folk. Man får komma iväg en helg från Stockholm och bara typ chilla lite och samtidigt då se tävlingarna. Och det, jag har ju lite vänner och sånt som tävlar, så det är klart det är kul att heja. Vad tycker du om klasserna som är nu då? Jag har ju precis fått se ett Nober i förbedömningen. Det var ju helt sinnessjukt helt enkelt. Riktigt, riktigt bra. Vad tror du att han tar hem det? Jo, alltså etta overall-byggning. Det tror jag. Det är de killarna som intresserar dig? Ja, sen så hade han ju Niro de la Rua i samma klass också. Tycker också han är verkligen så här skitbra. Och så här, fin posering, ser glad ut på scenen, gör det med finess hela tiden. Lite annorlunda. Inte bara det här att bara bam, posen kommer och man ser jättearg, utan lite så här händer som krossas och ja, jag vet inte, lite mer graciöst. Ska du posa lite för oss? Nej, det vet jag inte. Jo. I form för nu. Bara lite så där. En kort side chest kan jag sätta då. Ja. Men du får sätta likadant. Okej då. Så fram med handen. Vänta lite, jag måste lägga ifrån mig micken. Handen fram. Dra bak. Vrid upp lite grann. Bam. Typ så. Var kan vi följa dig? Linus Carlén på Instagram. LinusCarlén. Och du bloggar på? Aldrigvila.se Linus Carlén. Och när ska du ut på ett löppass med mig? Aldrig. Nej, jag vet inte. Vi får väl styra något. Du får säga hur långt du tror jag orkar och när vi ska göra det. Tack så mycket Linus. Tack. Och hälsa dem där hemma. Ja, tack så mycket. Tack. Tack.